Det är måndag morgon den 17 september och det betyder naturligtvis Utrikeskollen. God morgon igen Elisabeth. Vi inleder med den allt djupare sprickan mellan Ungern och EU. Vad ja. är det, det handlar om? Och där har ju EU för första gången utlöst den så kallade atombomben, nämligen artikel 7 i EU-fördraget. Eh, Europaparlamentet har röstat för att man nu ska utreda om eh, Ungern eh, bryter mot EUs gemensamma värderingar och därmed ska kanske till och med förlora sin rösträtt i EU. Hur, det låter allvarligt, men hur allvarligt är läget? Jo, men det är allvarligt. Eh, när man går med i EU så skriver man ju under på vissa värderingar. Det handlar om frihet, och demokrati, mänskliga rättigheter, pressfrihet och så vidare. Och Ungern har ju under en lång rad av år fullkomligt struntat i detta. Man har eh, inskränkt pressfriheten, man har undergrävt domstolarnas självständighet med mera, med mera. Och det här är ju då, så att säga, det, det hårdaste vapnet som EU har för att ta itu med trillskande medlemsland. Och I förlängningen kan det innebära att ungen helt enkelt blir av med sina rättigheter i EU, att man inte ens får rösta i Europeiska rådet. Och vad skulle det få för konsekvenser? Kan man ha ett medlemsland som inte får ha rösträtt? Ja, man kan ju det. Mm. Man kan inte kasta ut ett medlemsland, det finns inga sådana regler, men man kan ändå så säga göra dem till helt passiva motståndare, medlemmar i, i EU. Nu är det inte särskilt troligt att det blir så, därför att nu är det europeiska rådet, det vill säga medlemsländernas regeringar som ska, ska rösta om det här. Och där har ju Polen redan sagt att man kommer stödja ungen, eftersom beslutet måste tas med enlighet, mm. så, så är det inte troligt att det går så långt. Det här sätter fingret på den sprickan som finns inom EU. Alltså den djupnar ju. Vad är framtiden för unionen? undrar man man ju när man hör sånt här. Ja, men EU har ju problem. EU är ju delat. Vi har ju liksom vi i västeuropa och sen har vi de här vissergradländerna, Polen och Ungern och andra som till exempel då vägrar att ta emot några som helst flyktingar. Eh, och Ungern själva säger ju nu att det här är EUs hämnd för att man inte ställer upp på den solidariska flyktingpolitiken. Men det handlar ju mer så, det handlar ju om så att säga, vad är det för slags länder vi ska ha i EU? Ska vi vara demokratier på det mm. sätt som vi har sett det förut? Eller ska vi gå i mer auktoritär riktning som i Ungern där Orban då Kanske snarare ser det Putins Ryssland som förebild. Ja. Mm. Kort bara, när kan vi få ett besked? Då? När kommer utredningen att vara klar? Ja, det här kommer ju ta ett tag mm. naturligtvis. Mm. Mm.